Hej, jag heter Elsa och jobbar på Erikslunds dagliga verksamhet i Västerås. Idag tänkte jag visa er hur vi gör en kasse. Och det första vi ska göra är att välja tyg. Då brukar vi gå fram här, kolla om det är något som passar. Det är det här tyget som jag redan valt. Och det här tyget har jag valt till handtag som ska vara till kassen. Sen tar man och klipper till en mall som man vill, så stor som man vill ha kassen. Jag har använt mig av en vanlig kasse som jag har klippt ut. Och sen har jag klippt ut handtagsmönstret också. På den här mönstermallen så har jag märkt ut sömsmånen på 1 cm. Och var kassens handtag ska sitta. Nu viker vi tyget dubbelt, rätsida mot rätsida. Och nästa steg, det blir att lägga på mönstermallen. Och så ritar man efterkanten på tyget. Följer hela mönstermallen. Man kan också nåla efter mönstermallen. Och nästa moment, det blir att klippa efter markeringen. Nu tänker jag klippa ut handtagen. Nu ska jag zigzacka kanterna här så att de inte fransar upp sig. Och hittar eller viker den på mitten och sen stoppar in den här sömsmånen så att, och nålar fast. Och nu syr jag ihop handtaget till kassen. Raksöm. Och här har jag sytt färdigt. Och jag har även sytt på den sidan och så på den sidan. Så att det ser lite snyggare ut och blir lite starkare också. Sitt båda handtagen. Nu ska vi sy ihop väskans sidor och jag har redan zigzaggat kanterna och sen ska jag nåla och sy med en raksöm. Innan jag syr långsidorna så ska jag sy kanten, överkanten på väskan. Nu syr jag ihop kassens långsidor. Nu har jag sytt färdigt både lång- och kortsidor och nu så vänder jag kassen. Nu ser den ut så här. Nu ska jag markera var jag ska sätta fast handtagen.
Och det gör jag på båda sidor. Där. Och nu så ska jag nåla fast handtagen. Nu ska jag sy fast handtagen. Jag kommer att sy under den här sömmen, för att det här är så tjockt tyg så jag måste vara lite försiktig. Nu syr jag med raksöm. Och här är det färdiga resultatet.